Bam, jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga nu. Oh. Erik, nu är det lite Red Bull på set där. Det är Nitro Circus här. Nej men vänta, den var inte med för den var i 16-9. Förlåt, du sa att jag skulle stanna. Ska vi inte... Nej. Fortsätt. Okej. Okay. Det här går inte bra. Jag försöker alltid, förlåt, det här går inte bra. Vi gör det här en gång till. Jag får nog ringa tillbaka lite senare. Hej! Ingen aning vad jag skulle säga där, men fett! Hej, det är jag. Hur går det med låten? Förlåt, den har fastnat. Det är roligt att du ska fortsätta. Fortsätt spela bara. Okej. Okay. Jag har fallat, förlåt.